Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag var jag nyss vid staden och jag köpte några saker. Så jag tänkte visa vad jag köpte. Först köpte jag bärs. Han var vid en slags spelbutik. Ja, jag älskar ju, alltså mitt mål är att samla alla från det första spelet, Spyro's Adventure. Ej, han är säkert bra, det har jag sett. Och så har vi han, jag har glömt vad han heter. Han var lite sönder, men jag bryr mig egentligen in så mycket om det. Han har sina pilar och allt. Jag har sett att han är bra. Och jag har jättelite, eller jag har 2 eld. Innan hade jag bara en. Tur att jag fick hur heter han? Burn något. Sunburn, ja. Och så har vi han. Oj, han dog. Han är cool för att han har den där typ svärd med eld, tycker jag, och att han är som chop typ metall. Det är coolt. Men det är inte bara det, utan jag köpte också det här spelet. Roblox Classics, Lego Hobbit, klassiskt, bäst, bra, alltså många har köpt den, awarded, okej. Om ni vill att jag i alla fall prövar, jag gör en serie av det, bara prövar, jag kommer inte hinna jag göra allt, bara lite så att ni får se hur jag tycker om det. Jag vill ha minst 3 röster, samma sak på den där röstavideon på den där FNAF eller Plants vs. Zombies, minst 3 röster och sen så gör jag den. Jag lovar. På den där Plants vs. Zombies har jag haft 2 hittills. Så en till och jag gör den också. Så det här är Lego Hobbit-spelet. Så här ser den ut i framsidan. Eller här inne. Det här är mitt första spel som är typ alltså classic. Och jag älskar Lego-spel. Ja, så här ser det ut här bakom. Och jag har som sagt mycket Lego. Jag älskar Lego. Ja. Oj. Förlåt guys. Ja. Så det var det. Det är en drake. Och så har vi mer. Ett paket. Den här hade jag beställt för den där som någon gjorde mig förra gången. Vi öppnade ett paket. Jag vill ha en sån, men det ser ut som att den där som den fanet av mig, tack så mycket igen, skicka det till mig. Och det här är samma. Och så har vi en till av ett fan, inte samma fan, för att det står ingen typ tack eller någonting. Ja. Och det alltså annat. Så det är någon annan. Jag lägger den här vid sidan. Alltså, tack så mycket fans. Alltså, ni är bäst. Oj, ännu mindre paket. Bra att ni har gjort det säkert. Eller det är jag som har gjort, som har köpt den här. Men den där andra får vi väl se. Egentligen öppnar vi bara en och samma sak. Vänta bara. One second. Jag tog bara saxen. Jag är rätt så snabb. För att mitt bord är där. Och saxarna är där. Och det där var min mamma. Varje gång ni hör den där saken. Att plinga, det är min medalj nu, kan man inte se den. Det betyder att någon typ öppnar dörren. Så är det också på morgonen när jag ska gå in och ut ifrån mitt rum. Eller egentligen när som helst. Ja, som sagt, samma.
förra gången gick det inte så bra när vi gjorde videon. För att det var lite något problem innan. Så fick jag göra om. Va? Det här är så säkrat alltså. Förlåt om ni inte ser bra. Men det är jättesvårt att öppna det här. Så. Här har vi den. Igen. Men den här vet jag inte vilken det är. Spännande och den är mycket större. Okej. Okay. Kan inte typ han bränna upp den bara. Det skulle vara coolt om man bara kom så här och bara. Oj. Ha. Tack så mycket. Han tog sönder så här mycket. Inte så effektiv här i jorden. Men effektiv i spelet är han nog. Vänta, vad var det här för något? Weird. Eller så det var så. Skriv i kommentarerna om ni vet vad det där är. Jag har aldrig sett det. Och den här var också lite speciell. Oj, shit. Där ser vi något. Oj, det var redan öppet där. Äsch. Ja, där. Jag känner den. Ja. Vänta. Den här har jag. What? Den här har jag redan. Du som skickar det här, kan du säga varför du skickade en som jag har? Eller kanske det inte såg att jag har den, men jag har den här. I alla fall. Så det var det. Och ses i nästa video. Tjena!